Yo, what up, och välkommen till en ny video. Idag ska vi magnetfiska ännu en gång. Jag är på väg till ett ställe där jag tror kan finnas grejer. Jag är inte säker, men vi testar lite där. Finns ingenting där, så här fortsätter vi längre bort helt enkelt. Idag är en otroligt fin dag, så gillar den här videon, ge en fet tumme upp. Lämna en kommentar ifall ni vill se fler såna här videos. Och jag tror att jag kommer skaffa en större magnet som klarar 250 kilo. Den jag har nu klarar 50 kilo. Men vi får se vad som händer. Om de här videorna går bra, så kommer jag skaffa en ny magnet. Och går de inte så himla bra, nej, då sparar jag nog mina pengar istället. Jag tänker att första stället blir här. Det känns ändå som att det kan vara någonting, för de har liksom byggt den här. Så det kan vara någonting här. Men jag vet inte. Folk kan fiska här, vad som helst. Eller slängt skit, jag har ingen aning. Men vi testar helt enkelt. Ja, då kör vi och ser om det finns någonting här. Jag tvivlar ju dock på det. Men vi får helt enkelt se om det finns någonting. Nej, bara sten. Nej, vi går vidare. Byta ställe, nytt ställe. Där har vi sån här kraftverk, vattenkraftverk. Så det kanske finns någonting här. Så vi testar här, kasta lite. Vad har hänt här nu då? Vi har fan en cykel som ligger där. Men den är för dålig för mitt sånt här. Ja, det var inte en hel cykel i alla fall. Vad i helvete. Ja, ja, fan vad gött. En cykel då. Är någon som vill ha en cykel? Jag vill då inte ha den. Den går nog inte använda så mycket, tror jag. Jag tror jag kom upp på fel sida. Jag skulle varit på den sidan egentligen. Inte den här sidan. Vad är det? Hoppas inte en polisbil kommer nu, för då är de fan inte glada på mig. Nu är den på botten. Nu ska vi bara fixa det här jävla trasslet. Någonting? Ingenting. Vi var precis där borta. Och jag har bott i Halmstad hela mitt liv, men jag har aldrig gått här. Ja, jag tänkte ju kasta här, men den där pippin vill inte flytta på sig. Eller? Vill du vara med? Okej, okay. Du slipper. Okej, jag tror planen blir att släppa ner den här och så går vi med den hela vägen, och så får vi se om vi får någonting eller inte. Det är allting vi fick. Sand. På hela den biten. Ja, det var ju inte bra. Så, nu är vi i stan. Klockan är 4. Det är folk överallt. Och jag måste fixa Evelinas present, för jag har fortfarande inte gjort det. Och det är mitt fel. Men jag ska fixa ett smycke till henne. Och det kommer hon bli jävligt glad över. Så nu ska vi bara springa dit. Sådär, nu har vi fixat hennes present.
Två stycken blev det faktiskt. En dyr och en mindre dyr. Så blir hon inte glad nu så vet jag att det var fel på henne. Men jag hade blivit glad om jag var en tjej och fick det i alla fall. Så jag tänker nu när magnetfisket inte gick alls bra, så tänker jag att vi fiskar på ett normalt sätt den här gången och ser om vi kan fånga fisk istället. Så nu kör vi. Så där, då är vi på väg till havet. Havet är bakom den här stenen. Jag tror att ni kan se det. Och jag har fixat en ny lina. Ja, nu blåser det skitmycket, men det är ingen där borta. Och istället för att gå ner och gå på den lilla stigen som finns, så tar vi ju den svåra biten. Självklart. Så det kommer ta lite längre tid, men snart är vi framme. Sådär ja, vi fick upp en cykel i alla fall. Det är i alla fall någonting. Vi fick inte upp någon fisk överhuvudtaget. Inte ens ett litet napp fick vi. Och det positiva med den här dagen är att jag kommer kunna ge min lilla kära Evelina sin födelsedagspresent som är lite försenad. Men jag köpte inte bara en, jag köpte faktiskt 2% till henne. Så förhoppningsvis blir hon jätteglad. Och har det kommit så här långt in i videon, så får ni jättegärna skriva typ grattis eller någonting. Grattis Evelina eller vad som helst i efterskott. Grattis Evelina i efterskott. Om ni kommit så här långt så får ni jättegärna skriva det. Men nu ska jag åka till Maxi, köpa en tårta. För det har hon tjatat om att hon vill ha. Och jag har inte skaffat det. Så det är lite dåligt kanske. Men ni får i alla fall ha det skitbra tills nästa video. Och den här videon blev ju riktigt konstig dock. Men vi fick upp en cykel. Och det är i alla fall någonting. Så glöm inte bort att ha det skitbra, ut och njut om ni har sol och ut och njut ifall ni har regn. Det är fortfarande lika kul. Så får ni ha det skitbra tills nästa gång. Och så ses vi i nästa video. Peace out!